Nästa program, Fråga Helene. Och välkomna till Fråga Helene. Ikväll är ämnet gränser, det vill säga vad ska jag tillåta och vad ska jag säga nej till? Och det här kan ju te sig som ganska självklart för många, men så enkelt är det inte. Men det kan vara svårt att veta vad man själv vill och det kan vara ännu svårare att förmedla det till någon annan. Vår växel har öppet och telefonnumret är 08 14 05 05. Jag vet att jag har första tittaren med mig, så jag önskar John välkommen. Ja, tack så mycket. Hej, Helene. Jag har en fråga som det gäller på analsex. Jag skulle fråga så här. Hur mycket procent finns risken att man får sjukdom, eller vilken sjukdomar får man att ska ha analsex med sin flickvän? Jag menar med fast förhållande, inte... Vad du frågar mig om är om det är farligt att ha analsex, är det så? Ja. Då är det så här, att om det är viktigt att man skyddar sig, det vill säga att man använder kondom. Ja. Men det vet du säkert. Ja. Och då finns det mycket frågor kring analsex, som till exempel kan vara om man kan bli förslappad eller om man kan bli sjuk på något sätt. Och då är det så här att om man har analsex när båda vill, man är mycket försiktig och man använder mycket glidmedel, så finns det inga studier som visar att det skulle vara farligt. Ja. Tack så hemskt mycket. Tack ska du ha. Tack, hej. Tack, hej. Då hälsar jag Gösta välkommen. Ja, detta är Gösta från Göteborg. Välkommen Gösta. Ja, tack så mycket, tack så mycket. Jag ber att säga att jag är extra lycklig och glad och känner det mycket skönt att tala med er, eftersom jag för 14 dagar sedan satt i mer än 30 minuter och väntade på att bli framkopplad, men att det hela hade gått om intet på något vis. Så det kan hända ibland, jag är ledsen för det. Ja, det är inga problem, Jo, den fråga som jag har idag, den har på något sätt lite grann anknytning med frågan från 14 dagar sedan, då detta har med att jag... idkar sexuellt umgänge med bägge könen, va? Ja. Och jag har alltså tidigare, den ni talar om drömmar, jag hade mycket problem med en dröm som förföljde mig. Ja. Vill du berätta om den drömmen? Ja, det kan bra mycket, mycket snabbt. Men den hade på det viset att efter att jag hade haft sexuellt umgänge med man, jag började ofta när jag skulle ta sig med onani, fick problem att det kom... jag var alltså på ett hotellrum. Jag ringde alltså någon förmedling för flickor. Det kom alltså in en kvinna på sitt rum och jag gav henne instruktioner att hon skulle klä av sig och jag dansa och visa upp sig. Och sen när alltså det allra sista plagget, som då är trosorna, skulle falla till marken och hon vände sig om, så dinglade där alltså en penis. Och detta har haft väldigt stora problem, eftersom jag har alltså inte kunnat avgöra om det är om jag är homosexuell eller heterosexuell. Och nu är mitt problem detta här att jag har varit gift med kvinnan, alltså min fru, och mor till sex barn i 33 år. Och jag har lämnat henne för 7-8 år sedan. Och hon lever nu i ett annat land med en annan man, så att vi är alltså helt avklippta. Och barnen har jag också i annat land. Jag har numera träffat, alltså jag är, var jag på hotell tidigare, arbetat mycket som nattportier och därför då alltså haft då mycket olika sexualpartners som det är i hotellbranschen. Jag har idag träffat en man som just nu är gift och han har visat klart intresse för mig som man. Och vi har träffats... jag har ännu inte, eftersom jag inte är säker på hans känslor för mig, vågat gå hela vägen till penetrerande samlag. Men vi träffas och vi
spelar kort, vi dricker drinkar tillsammans, vi ser på homosexfilmer, vi läser magasin om homosex, vi onanerar tillsammans och vi tar därefter några drinkar och somnar i varandras famn. Mm. Men nu är det på det viset att han säger så här att ska vi fortsätta med det här så får det hända lite riktiga grejer. Ja. Du... Och då är det så, om man bara får dra sista grejen, att då säger jag så här, men Harald, nu säger jag så här, bara hans förnamn, va? Harald, är du redo att lämna din kvinna för detta? Och då säger han att han måste alltså under en månad på en period på cirka 12 månader eller cirka ett år leva med mig parallellt med sin kvinna i Lundum och få alltså leva ut alla sina alltså fantasier med mig för att på så vis kunna vara säker att han inte väljer någonting som är sämre än det han redan har. Du, får jag fråga, vad vill du? Jag vill inte bli lurad eller bedragen för att jag känner att jag närmar mig 60 år med stormsteg här och jag kan liksom inte hålla på och experimentera med dessa grejer utan jag vill liksom finna en riktigt fin kärlekspartner. Mm. Men när du då pratar om din vän Harald, vad känner du då? Känner du dig bara rädd för att bli lurad eller känner du att du skulle vilja inleda ett förhållande med honom? Ja, det känns ungefär som att köpa begagnad bil utav någon människa man inte litar på. Alltså att man löper risken att bli lurad. Vad är det du inte litar på? Jag litar inte på att, om jag nu säger vi talar klarspråk, om vi säger att jag ger honom tillgång till min rompa, så är det ju mycket möjligt att han efter att, så att jag har haft trevligt med mig en längre tid säger åt mig så här att jag är ledsen just där, men jag har beslutat mig för att leva vidare med min fru och du får finna dig efter en ny partner. Mm. Men vet du vad du måste göra? Det är att du lyssnar på ditt eget inre. Ja. För du kan inte... Du kan inte på något sätt påverka hans beslut i detta utan han har ju klart deklarerat för dig hur han vill ha det. Han vill ha dig och sin fru parallellt. Är det första gången som han har ett parallellförhållande, vet detta du det? Det visade sig alltså att han är alltså som veterinär i sitt yrke. Mm. Och jag har förstått att han tidigare... Jag har varit besatt utav under period med psykiska, inte sjukdom men alltså lättare störningar. Mm. Varit haft mycket alltså för att med samlag med alltså kalvar och kor och sådant. Mm. Men detta är någonting som man som är avslutat en flertalet år tillbaka och han känner inte detta intressant. Mm. Men eftersom han har experimenterat, jag har alltså sett, vi har gått igenom detta här och vi har sett en del bilder på detta när han experimenterar med sex och han har en 220 volts transformator och kopplar på sig elektriska impulser. Mm. Men vet du, i och med att du berättar det här för mig och att du har tänker mycket på det här så tycker jag att du måste tänka väldigt mycket på dig själv. Ja, för vad är, vänta lite nu. Ja. Vad är det du vill utsätta dig för? För det är ju det handlar om. Du litar inte på den här mannen, eller hur? Han vill koppla på sig elektroder och ha alltså upp mot en 30-40 volt i kroppen. Mm. Vet du, det låter för mig när du beskriver det här som att du ska vara lite försiktig. Ja. Och det är ju det du förmedlar till mig eftersom du ringer, för du är själv orolig. Ja. Och känner, är du det? Jag bara säga som sista grej, att som jag känner så är det som så att den här veterinären, han är alltså ute efter att experimentera på alla möjliga sätt. Och han har alltså alla möjliga hjälpmedel, han har alltså varit med djur, han har varit med transformatorer. Mm. Han har gjort vet du, när du berättar det här efter samtalets gång så tycker jag att du ska avsluta det förhållandet. Ja, men han kan alltså... Hör du vad jag sa? Ja, jag förstår vad du säger. Ja, men samtidigt vill jag bara som avslutning säga att när jag kommer att träffa honom nästa gång så ser han på mig med sina fina ögon och så säger han så här att just det är dig jag vill leva med men jag måste få tid att avsluta med min fru på ett snyggt sätt. Men du fokuserar dig alldeles för mycket på honom. Du ska tänka på dig själv, det är mitt råd till dig. Och jag tycker du måste tänka på dig själv. Vad är bra för dig? Vad är nyttigt för dig? Och vad kan jag ställa upp på och vad vill jag ställa upp på? För det här låter inte riktigt bra. Nej, det hör du själv. Det är sista chansen för mig på något sätt. Men det är det inte. Det är inte sista chansen för dig. Det kan jag lova dig. Det var mycket fina ord jag fick höra från dig. Jag blev så lugn och fin på något sätt. Mm. Men vet du, du måste tänka på dig själv. Och jag hoppas att du gör det. Och jag är så orolig, lilla men nog. Ja. Vi får säga tack så länge, för det är många som ringer till oss. Tack så länge. Ja, tack ska du ha. Adjö. Hej.
Välkommen Paulina. Ja, hejsan. Hej. Har du... Hallå? Ja, hallå. Min förra kille som jag hade då. Ja. Han ville att det skulle vara med kompisar när vi hade sex då. Och titta och så. Men sen, det tyckte jag var så himla pinsamt. Så allting tog slut då. Men jag tycker så himla mycket om honom fortfarande då. Ja. Det är jobbigt för dig det här. Ja, det är jobbigt. Ja. Men jag vet att han är intresserad av mig fortfarande. Men samtidigt är jag lite rädd att gå tillbaka till honom. Mm. Om han vill att jag ska ställa upp på det här. Mm. Varför tog det slut, Paulina? Ja. Var det på grund av det här? Ja, jag vet inte. Jag är rätt så hämmad själv då. Så. Ja, det är den första kille jag har varit med då. Mm. Så först när vi började med oralsex, det tyckte jag var lite... Men sen vande man sig. Sen hade vi analsex och tänkte, ja. Mm. Men sen så... Ja, jag vet inte. Sen han ville med det här då... Ja. Att folk skulle, eller att kompisarna skulle titta och runka samtidigt. Liksom. Då tyckte jag gick för långt. Ja. Om du känner så tycker jag också att det gick för långt. Ja, men för jag vill ju så gärna ha tillbaka honom. Liksom. Ja. Och han ringer och är trevlig. Och så här. Han hade sagt att det ska vara någon. Mm. Du, Paulina, hur mycket pressade han dig på att, det skulle, att ni skulle ha andra med i rummet? Inte så jättemycket, men man kände ju ändå pressen på sig. Ja. Hur ofta togs det upp då? Ja, nästan varenda gång vi hade älskat. Mm, men då är det ju lite press, eller hur? Jo, men beror på vilket sätt man säger det på. Ja. Men vet du, det är ju så här att man kan ju inte tillfredsställa andras önskemål om de inte stämmer överens med ens egna. Nej. Nej, och det gör de inte för dig, eller hur? Nej. Och då är det viktigt att du håller den gränsen. Ja. För om du går över den gränsen, då kommer du må dåligt. Men jag tycker så mycket om honom. Jag vet att han tycker om mig, men man kanske kunde diskutera fram någonting. Jag vet inte. Vad är det du vill diskutera fram? Ja, att han får kompromissa, att han inte kräver det av mig då. Ja, det var bra. För att det är ju inte meningen att du, att om det är så att du inte vill detta, då vill inte du det. Och då får han acceptera det, om ni ska kunna ha ett förhållande. Ja. Och där måste du stå på dig. För han har pratat med kompisarna också, de är jätteintresserade av att vara med och så här. Mm. Han har redan pratat med sina kompisar? Ja. Är det så? Ja. Ja, hur känner du dig inför det? Ja, det är lite pinsamt. Ja, det förstår jag. Det, är inte, det tycker inte jag är snällt. Nej. För att det är ju lite kränkande för dig, eller hur? Jo. Och att bli omtalad. Jo. Ja, har du sagt? Det är lite därför det tog slut också, liksom, att man varit lite besviken och sådär. Mm. Och jag försökte träffa någon annan då, så jag kan få bort tankarna på honom, men det funkar inte. Mm. Men jag förstår vad du säger, för du är kär i honom och du skulle vilja ha tillbaka honom, men du vill... Det är det här som ligger emellan er. Ja. Och om det är så, du måste prata med honom om det här och säga att det finns inte en möjlighet att du går med på det här, för du vill inte. Nej. Och kan inte han gå med på det utan fortsätter, då måste du sätta en gräns för din egen skull. Ja. Klarar du det? Ja, det måste jag klara. Ja. Jag känner liksom att det är fel att de ska vara med. För jag tycker sex är någonting mellan två personer. Ja. Känner du så är det fel. Och skulle de vara med så är det utnyttjande av dig. Och det är inte riktigt, förstår du? För du vill inte innerst inne. Nej. Om det skulle vara så här att du känner att du inte riktigt kan själv vara stark nog i det här. Eller med dina tankar. Då tycker jag att du ska söka någon hjälp och prata med kring det här. Ja. Kan du göra det? Ja, det kan jag. Men, det är svårt. Ja, men det kan lätta om man får bolla det med någon. För då blir man starkare. Det är lite pinsamt. Det tycker jag inte du ska känna. Nej. Nej. Utan det gäller bara att känna en inre styrka själv och kunna sätta gränsen. Ja. Så att man mår bra. Ja. Mm? Okej. Okej, tack ska du ha. Hejdå. Tack, hej. Fråga Helene, ta en kort paus. Ring under tiden. Telefonnumret är 08 14 05 05. Välkommen tillbaka till Fråga Helene, där vi ikväll pratar om gränser, nämligen vad ska man tillåta och vad ska man säga nej till.
Och jag vet att jag har en tittare med mig som har fått vänta lite. Han heter Tony. Välkommen. Ja, hallå. Hej, Tony. Ja, hej. Det är så att jag är en 26-årig kille, ursprungligen kommer från Japan. Ja. Och jag är gift med en tjej sedan 6 år tillbaks. Ja. Och i början så som alla andra vårt sex liv helt fantastiskt. Men under årens lopp så har det blivit mycket mindre och mindre spännande och upphetsande. Mm. Men nyligen så hittade min tjej på att hon skulle pröva något nytt som kallas partnerbyte. Hon har till och med fått ett svar av ett annat par som vi eventuellt ska träffas nästa vecka. Mm. Men för mig, jag är helt hållit emot detta. Men jag älskar ju min tjej så mycket och jag vill inte såra henne. För mig det är för att jag både pluggar och jobbar. Så det är faktiskt ett faktum att vårt sexliv är jättetråkigt. Mm. Men jag älskar henne att jag vill att hon skulle ha det bra i det här aspektet. Mm. Men jag tycker inte om liksom, hon skulle ut och hitta... Mm. Ja, så jag vet inte vad jag ska göra. Ja. Om jag förstår det hela rätt så är det så att ni har annonserat efter ett annat par. Är det så? Nej, jag tror hon har svarat på... Hon har svarat på någon annons. Ja. Men jag vet inte, kanske hon annonserar också. Men ja. Hon bara sa till mig förra veckan ja. Att vi skulle träffa. Hon frågade liksom. Ja. Men vad är det som gör att ni har kommit så här långt så att ni redan har ett träff inplanerat om du inte vill? Nej, hon har inte sagt någonting till mig. Men nähe. Det är faktiskt ett faktum att vårt sexliv har blivit mindre och mindre. Mm. Sämre och sämre alltså. Mm. Men hon vill hitta på någonting nytt för att hon har ett större behov av sex än vad jag har. Mm. Men jag kan då måste jag fråga dig, tycker du att det här är en bra lösning? Nej, det tycker jag inte, men jag kan inte tänka mig någon annan än detta. Nej, vad har ni försökt för någonting annat? Nej, vi har liksom försökt åkt utomlands 2 veckor och vara ensamma. Ja, det funkade ett tag, men efteråt sedan kanske när man engagerade åt någonting annat så blir man... Ja, det kom tillbaka liksom. Men du, om du känner dig så här tveksam till det här... jag är helt emot detta. Om du känner dig helt emot det här, vad är det då som gör att du tror att det skulle bli bättre av det här? Nej, det är det som jag inte vet, det är därför jag tänkte fråga dig. Ja. För att det är precis det som jag inte heller tror. För att om du inte vill så kommer ju inte det här bli ett dugg bra. Mm. För det kommer ju bara bli en schism mellan er. Det kommer ju bara bli ett gräl och det kommer bli en bråk och det kommer bli en stor klyfta mellan er. Förlåt? Men jag tänkte kanske hon, för att jag älskar min tjej jättemycket och jag vill att hon ska ha det bra i det aspekten. Mm. Men jag tänkte kanske hon liksom, efter att hon har varit ute och träffat någon annan så kom hon tillbaka och tänkte, ja, det är min man som är bäst, liksom. Mm. Om du förstår vad jag menar. Mm. Liksom, om hon inte har sett någon till annat yttervärde så och hon har alltid fantaserat vad det är någon för någonting ytter. Ja. Men om hon redan gjort det och har jämfört så tänkte kanske det är... Ja. Men tror du verkligen på det själv? Ja, det du säger nu? Ja, jag är lite... Tillräckligt. Det låter lite grann som om du har sagt upp den bilden för dig själv för att du ska hitta på en lösning, förstår du vad jag menar? Ja. Och det är ju ganska farligt att tänka och tro så när du är emot det av den anledningen att du vet ju inte ett dugg vad du kommer känna. Och inte hon heller förmodligen. Om hon är ute med andra och träffar andra och du vet om det, hur kommer du då reagera? Mm. Och hur kommer hon reagera? Men är man inte ensam en sån här sak så det kommer det inte fungera. Det kommer inte göra det. Men vad tror du vi kan göra någonting åt detta? Jag tycker att om det är så att ni har ett dåligt sexliv och är ett förhållande dåligt för övrigt. Nej, det är vi inte. Nej. Vi älskar andra, bara det är sexliv som är lite tråkigt just nu. Och ni har svårt att komma till rätta med det här. Då tycker jag istället för en sån här lösning så tycker jag att ni ska söka hjälp hos en familjerådgivare eller en sexualterapeut tillsammans. Mm-hmm. Och diskutera igenom det här, att få lite nya impulser och idéer. För att den här lösningen är dömd att misslyckas för er. Mm. Eftersom ni inte är ensam om den. Och det måste du förmedla till din flickvän. Har du numret till familjerådgivning? Ja, det är så att varje kommun måste ha en familjerådgivning. Så du kan slå i telefonkatalogen på familjerådgivning. Mm. Så finns det
telefonnummer där som du ringer och beställer tid. Ja. Okej. Okay. Tack ska du ha. Tack, hej. Hej. Välkommen Ingrid. Välkommen. Eller tack heter det, rätt sagt. Tack ska du ha. Du har en fråga. Jo, det är två problem i ett. Det är så att jag har varit ihop med en kille nu i 2 år. Och hans själva samlagsakten har varit väldigt lång, så jag har kastat av honom för att jag inte orkar. Och nu en månad tillbaka så känner jag inte alls för sex, ingen kel, pussande, ingenting. Och jag vet inte om det är någon sån här 30-årskris som man hörs myter om i alla fall. Jag vet inte om det finns någonting som är så. Det är liksom två problem i ett. Vi kan börja med den andra, att det finns ingen 30-årskris i den bemärkelsen att det skulle finnas att det skulle bli en sån ändring i hormonerna eller så, att man skulle få sämre lust för det. Det finns inte. Nej. Så att den fysiska delen av det, eller den medicinska, den kan vi lämna då. Du sa att från början så tyckte du att det var inte bra för att det tog för lång tid. Ja, jag orkar inte med honom, så jag kastade av honom och sa åt honom att han fick sköta det hela själv. Och vi provar även med sådana grejer som förlängt förspel, ingen förspel alls. Med munsex, utan munsex. Men det har liksom inte funkat någonting. Nej. Och nu så har du ingen lust alls? Nej. Vad är det som... Är någonting som har hänt? Du sa att det var för en månad sedan. Ungefär. Ja. Var det någonting som hände då som gjorde att du överhuvudtaget tappar all lust? Jag har fått ett jobb. Du har fått ett jobb? Ja, jag vet inte. Det kan någon inverka. Jag trivs ju och allt sånt. Vad är det som gör jobbet på ett sånt sätt så att du tror att du inte har någon lust längre? Är det något som har hänt på jobbet? Jag har ju haft prioplats på det här stället 2 gånger förut. Och då har jag blivit utmobbad på grund av att jag är handikappad då. Jag är ju hörselskadad. Du är hörselskadad? Ja. Så du har känt en väldig oro, en väldig press? Ja, och sen har jag inte riktigt hängt med i skämten, utan de har suttit och garvat och jag har liksom suttit där och sett dum ut. Men då förstår jag att du inte haft någon lust den senaste månaden. För om man lägger sin energi hit upp, vilket man ju gör till huvudet, om man är orolig och man startar ett nytt jobb, då är det nästan omöjligt att ha lust. Så det ska du inte känna dig orolig och rädd för. Nej, för han tycker ju att det är jobbigt. Men då måste du prata med honom och berätta detta. Ja. Men sen det här med att han du tycker att han har hållit på så länge. Det är klart att om du slänger av honom och liksom på något sätt kritiserar honom, så förbättrar det ju inte det hans möjligheter att kunna avsluta samlaget. Nej, men jag säger inte att han är dålig eller någonting som är negativt. Nej, fast man uppfattar nog det så ändå, tror du inte det? Ja, det kan vara så. I alla fall inte som jag gör medvetet. Jag säger ju inte något negativt åt honom. Nej, det förstår jag. Det hörde jag att du sa. Men jag tänker, man i ord kan ju ibland uppfatta, eller i handling menar jag, kan man ju uppfatta som ord. Förstår du vad jag menar? Ja. Och det kanske du måste tänka lite på. Så att ni kan mötas på ett bättre sätt. Ja, hur ska man göra då? Jag vill ju inte heller ligga där och känner mig tvingad att fortsätta när jag inte har lust. Nej, men ni kanske kan försöka på något sätt prata om det, så att du säger att så här fungerar jag och så här fungerar du, och vi måste försöka mötas på halva vägen. Det kan ju vara så att ibland tillfredsställer han dig och ibland tillfredsställer du honom. Man behöver ju inte alltid ha samlag varje gång. Nej. Nej, så man möts lite menar jag. Ja. Hallå? Ja, jag är kvar. Du är kvar, ja. Du blev lite tyst. Jaha. Ja, tänker du? Nej, ja, jag vet inte riktigt hur man ska gå tillväga med det hela. För liksom, jag känner mig otillräcklig på något vis. Men det här med att du just nu känner att du inte har någon lust, det ska du inte ha något dåligt samvete för. För den kommer tillbaka när det är så att du har fått lugn och ro på jobbet. Ja. För så här är det för många människor, nästan de flesta. Att när man har energin på ett ställe så kan man inte räcka till. Och det måste man acceptera. Ja, så det här kan alltså hålla på hur länge som helst, eller? Nej, det tror jag inte att det gör. Utan du återhämtar dig när du inte är så spänd längre. Jobbet. För jag liksom, så eftersom ämnet är ju det här med gränser, så har jag liksom satt upp en gräns att det är nästan knappt så att han får ge mig en puss. Ja,
Jag känner mig liksom inte alls intresserad. Han får gärna sitta på andra sidan soffan om han vill. Mm. Men liksom, det är så jag känner. Jag vill bara stöta bort honom. Mm. Men då måste du ju, visst en gräns, men du måste väl också då tänka igenom hur han upplever det när du gör så. Förstår du vad jag menar? För du vill väl ändå vara nära honom egentligen? Jo. Ja. Och då måste du fundera på hur han känner det och kanske på så sätt öppna upp dig lite. Ja, ja. Ja. Ja, men du ska ha tack för hjälpen. Tack ska du ha. Ja, tack. Hej. Hej. Välkommen Johan. Ja, hej. Hej. Jag har en fråga här. Ja. Min tjej här, hon vill ha analsex. Ja. Det vet inte jag, för jag får ont i min penis då. Mm. Ja. Har ni försökt? Ja. Ja, och du vill inte? Nej. Då ska ni inte ha det tycker jag. Nej, men hon blir arg på mig. Ja, men om hon blir arg på dig så respekterar ju inte hon dig på något sätt. Mm. Och du har rätt att säga nej. Man ska aldrig göra något sexuellt som man inte är övertygad om. Mm. Och det är inte du. Mm. Varför blir hon arg? Jag vet inte. Vad säger hon då? Hon säger så här. Jag vill ha analsex, men jag säger nej då. Blir hon arg. Mm. Men om det är så att det går ju, du ska säga nej, du ska inte göra det här om du inte vill. Det måste du känna styrka i. Och det får hon acceptera. Mm. Men ni kan ju lösa det på ett sånt sätt att ni köper en massageapparat, en löspenis som ni använder. Mm. Och på så sätt kan ni lösa det. Mm. Men du ska inte göra det du inte själv vill. Ja. Absolut inte. Ja. Mm. Ska tack för det. Tack ska du ha. Okej, hej. Hej. Välkommen Patrik. Ja, hejsan. Hej. Jag tänkte bara ställa en fråga som inte rör mig egentligen utan människor i min omgivning då. Mm. Vad gör man om man märker att människor i sin omgivning mår dåligt av sitt sexuella leverne och så vidare? Var går gränsen? När kan man liksom prata med dem om det? Mm. Det är ju en ganska diffus gräns. Mm. Det är en bra fråga. Ja. När den inte är helt enkel. Nej. Är det någon i din omgivning du tänker speciellt på? Nej, saken är att jag är författare och har ganska mycket olika vänner. Och en del av dem har väl kanske då lite problematisk sexualliv kan jag tänka mig. Mm. Eller vad jag har fått höra då. Ja. Och jag vet inte riktigt hur man ska hantera det där. För jag menar, ibland märker man att de inte mår bra på det. Och det kan vara väldigt svårt att säga det rent ut i personen i fråga. Mm. Om du tänker dig någonting annat. Om någon skulle må dåligt av att ha blivit sviken. Eller må dåligt av någon förälder som är elak eller så. Då skulle du inte ha svårt att säga någonting. Ja, nej, det är klart. Det är svårt att säga, men nej, det är nog lättare. För att ibland tror jag att vi gör lite för krångligt bara för att det är sex. För att om man märker att någon mår dåligt så har det ju egentligen inte så stor betydelse vad det handlar om. Nej, om man är vänner. Ja. Och då tror jag, egentligen tror jag att det är så här att om man går till sig själv, då, om du går till dig. Mm. Om du mådde dåligt, om du hade ett leverne eller om du levde på ett sätt så att du inte mådde bra av det. Då skulle du väl egentligen bli ganska glad om någon frågade dig. Mm, jo, visst. Och skulle det då vara så att den personen som du frågar säger jag vill inte prata om det här, då får man ju respektera det. Ja. Men jag tror att det är bättre att fråga en gång för mycket än en gång för lite än att missa någonting.